David Mito Nilsson, välkommen till Sirius. Tack så jättemycket. Hur känns det? Känns grymt att vara här. Otroligt inspirerande och jag är redo. Väldigt taggad på att dra igång. Vad var det som lockade med just Sirius? Dels för att det är en bra klubb. De spelade väldigt fint i fjol. Gjorde många bra matcher. Jag såg en hel del matcher med dem faktiskt. Daniel Bäckström som har blivit tränare här känner jag sedan tidigare. Så det kändes bara rätt i kroppen helt enkelt. Beskriv dig själv som fotbollsspelare. Jag är en spelare som gillar att prata mycket. Jag är ambitiös, vill hjälpa laget mycket med min kommunikation som sagt. Duktig emot den, stark i luftspelet och gillar att styra och ställa helt enkelt. Vad tänker du kring den kommande säsongen? Jag ser fram emot att vi ska göra ett ännu bättre år än vi gjorde i fjol. Det känns som att Sirius var på väg på något riktigt bra med sitt spelsätt. Och vi vill nog förfina det, bli ännu vassare både framåt och bakåt. Och förhoppningsvis ta ännu fler poäng och få en högre placering. Till sist, vad kan alla Sirius-supportrar förvänta sig av dig nästa år? De kan förvänta sig av ett tryggt målvaktsspel. Jag kommer göra allt jag kan för laget såklart. För min del sätter jag inte mig själv först, utan det är klubben och 3 poäng som är det viktigaste hela tiden. Och jag ser fram emot att få möta dem. Tack så mycket. Välkommen till klubben. Tack så jättemycket.